Tack mamma. Tack för att du alltid har varit förstående och funnits där oavsett vad jag har hittat på för knasigheter. Som till exempel när jag skulle plugga juridik och plötsligt kommer och säger: "Nej men jag tror jag vill bli frisör." Och då var du med på noterna och sa: "Jaha, du tänker så. Ja men det kanske är trevligt." Eller till exempel när jag skulle riva en bärande vägg. Då var du också väldigt förstående. Thank you.